Hej! Då har ni kommit till härbrett / stappur. Kom in! Lägg upp den här. Då har vi kommit in i härbrett. Den här härbrett är väldigt gammalt. Lag av timmer. Och man ser det som kycklig, kycklig, bra lagat liksom. Som om jag vet vad jag pratar om. Men i alla fall, den är liten och mysig. Det är alltså en våning upp. Det är inte så högt upp tak, därför så sitta på knä. Jag kan stå här halvt. Du kan faktiskt stå här. Men gud. Jag kan faktiskt stå här. Och så, de har isolerat det lite grann redan. Men så är det ju några ställen där det är liksom hål. Och här och där. Massa fönster som vi har fått med. En del fönster är som ersättningsfönster om någonting skulle hända med växthuset, så har vi fönster till att fixa det med. Så vi får bara lägga dem ett annat ställe, städa och sen se vad vi behöver och vad vi inte behöver. Och några till badhuset ser jag också. Så yes, jag kan stå här. Det här är ett jättemysigt litet rum. Det här skulle kunna vara en gästrum i framtiden, men nu får ni se hur det ser ut nu. Planerna är såklart att bara göra det till en enkel sommargäststuga. Faktiskt, jag tror det kan bli väldigt, väldigt mysigt och bara enkelt att ha två stora sängar här inne. Bara göra det så enkelt som möjligt, så vi vill försöka proppa i folk i just den här gården. Nu kan 14 stycken bo här utan problem. Och vi vill försöka öka det upp till vart fall 20. Ja, 20. Så 6 hållplatser till, så är jag faktiskt väldigt nöjd. Så det är det. Så är det ju en trappa som går upp. Det är hårt. Så när man väl kommer upp här uppe så är det rumsligt alltså. Det är ett litet fönster, men så ser man också att det är helt öppet där. Så det är liksom luft, så man skulle behöva täta till det här uppe på somrarna. Eller på täta till dem. Golvet är stabil. Men den har gått upp lite där borta, ser jag. Men den är stabil. Kanske kunde man lägga till ett till golv bara för att säkra. Det är gott med utrymme här uppe i vart fall. Här kan man verkligen stå. Här kan en lång person stå och slappna av. Så antingen också att man har ett sovrum här uppe och eventuellt också. Och så har man en liten chill lounge där nere. Eller som man tvärtom. Att man har TV. Varför tänker jag TV? Nej, men jag tänker med en nice soffa här. Eller en bäddsoffa. Bäddsoffa. För då kan man både chilla här och så kan man eventuellt, ja. Men så måste man göra ett större fönster, för det är det enaste fönstret här. Kanske lite för litet, det blir för trångt. Nej, jättemysigt. Ja, så där är det.
vi sista huset och det är garagen, så vi ses där. Yes! Då har ni kommit till den sista huset på gården och det är garagen. Här inne är det bara en liten garage som är proppad av ved. Men nu har vi faktiskt nästan brukt halva parten av veden. Och när vi flyttade in hit så var det nästan fullt. Precis. Det var nästan fullt och det var nästan till ingången. Så följ mig in för att se hur det ser ut där inne. Vi har ved i alla fall för en hel del timmar. Och så må jag hämta mer ved innan kvällen kommer. Så har vi så det räcker. Så det var det. Och nu har jag haft en liten garden tour. Och jag har fått sett alla hus, hur de ser ut nu och idag. Många husen har vi inte rört, gjort någonting med. Vi har haft stor fokus på att ordna upp med huvudhuset. Och vi känner oss, vi är klara där nu. Det är alltid någonting att bättre, alltid någonting att göra. Vi har en hel del saker som vi bara vill liksom fixa och sådär. Så, men det är möblert, det går att vara där, det är mysigt, det är fint. Vi är väldigt, väldigt nöjda och nu njuter vi bara av att ha stället. Så sista delen är väl att se hur det ser ut inne i huset. Så house tour, det är next. Då vill jag tacka för den här turen och så får vi se, det blir säkert en del 2 av Garden Tour när vi har faktiskt fått liksom ordna alltihopa. Och det kan ta ett par år, det kan ta en månad, men det kan ta ett par år tills vi har faktiskt fått i ordning alla husen där de är användbara. Men än så länge tar vi en sak i taget och nu har ni faktiskt fått sett på en bit av vad som faktiskt, hur det ser ut inne i och utanpå. Och så fort det kommer ett projekt av en av husen så kommer ni definitivt att få följa med och se hur det kommer ända upp. Så följ med på Karmas Lantiga Liv. Glöm inte att subscribe, glöm inte att gilla, like, comment.